spelar gäst. Wow, jag är typ bäst i världen på de uppgifterna. Åh, vi säger väl där, vi kan inte kläga chansen. Åh, fyra. Jag gjorde ett trick. Jag fick fyra stycken på HE. Ha, wow då. Jag fick sju one-shot med digen igår på samma man. Haha, jättekul. Efter fick sju stycken på ett skott. Nej, på sju skott. Är du seger eller säger one-shot eller vad? Jag fick fem stycken. Jag fick ett skott. Och det är där som man når lite också. Nej, det är fyra, den jävla dömen. Eller hur? Jag axade två SM. Det går inte alls. Det är inte, jo, ifall att jag får precis näsborre. Ja, det går igenom näsan. Hej då! Punkt.